Riktiga älghundar får ha korvbulvaner. Här har vi orange tjej. Gul tjej. Ska vi filma lite extra. Lila. Och rosa. Röd. Röda Jönsson, där är det. Hej! Hejsan! Hallå! Så. Jaha. Ja. Så, rosa. Ja, han var livlig idag. Ja, livlig idag. Där, ja. Ni har ju grabbarna där inne. Grabbarna får gömma sig, ja. Ja. Den är här. Den är här. Den är här. Ja. Nej, det är en rosa tjej. Ingen av tiken som har fått upp den här hanarna. Ska vi släppa ut alla, va? Kom här då. Nu har det svårt att hitta färger. Lite trötta efter mat, va? Om du visar upp lite svart. Gul tjej här. Här är en gul tjej. Lila och gul tjej här. Ja. Gul och röd. Hej på er. Vi tar upp rosa också. Här har vi vår rosa tjejer. Man står så nära känner man inte igen. Hörde. Där är det. Där är det. Här har vi rosa tjejer. Hej gumman. Knorrar upp svansen upp. Så ja. Där. Där. Ja. Och orange tjej har vi här. Tjej. Riktigt snyggt faktiskt. Ja. Ja. Så ja. Så ja. Ja. Oj, förlåt. Visst var det du som har... Här har vi en mörkblå kille. Om du ser med han lite också kanske. På Rasmus. Så, han har snygg svans. Och ståndöron redan. Oj, oj. Ja, gör det va? Kan ni vara på benen va? Kan ni vara på benen?
Ja. Har vi lite fight mellan gula och ljusblå. Någon som varit pömse. Röd tjej. Ja, lila vill vara med. Lila vill vara med. Ja, kom och busa. Ja. Rosa tjej. Så. Ja, vad har vi här då? En brun kille, han har redan tingat. Ja. Oj, har gulingar. Orangea tjejen där har vi. Oj. Ja, vad var det? Va? Ja, vad var det? Vad var det för något, va? Ja, det du ska äta upp mina byxor, va?